Hej, hej och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av min kanal. Jo, vad ska man säga? Min kanal har utvecklats rätt stor på bara en och en halv månad ungefär. Jag vill tacka så sjukt mycket för alla visningar. Jag har runt 360 visningar. Ungefär nu har jag 360 visningar, ungefär 366 kanske, så ska jag kolla. Ni gillar mina videor, uppskattar det, hoppas att alla ni som gillar mina videor kommer göra YouTube-kanal i framtiden, för ja, det är det som är roligt, att man har en YouTube-kanal, alltså. Ni vet hur det känns, ni som har en YouTube-kanal. Om jag känt att era tittare, ni, de uppskattar dig. Och ja, de ger respons, kan jag säga. Ni som tittar på mig, tack så sjukt mycket. Och jag är hela 12 prenumeranter än så länge.